Crosby. Ja, Mikael Backlund, ni laddar upp med lite NHL här på PS3 inför VM-finalen. Varför är det så bra? Nej, men det är så bra, men det är något att göra. Vi har något, vi delar lite tid här. Vi försöker hitta harmoni i kroppen och ett bra sätt. Ja, spela tv-spel och försöka spela Staffan här, men det går inte så bra just nu. Vem är vassast av er? Ja, det är jag, men just nu. Han vann ju första matchen, båda två ringrostiga. Och då lät jag han vinna. Så nu är det lite mer här, båda två kom in igen. Vi båda har ju haft en skada innan. En armskada, så jag inte kunnat spela någonting när resan. Så det är första matchen för oss båda. Så att, därför är båda två lite ringrostiga. Nu har vi kommit igång här. Ska vi se att jag är bättre. Kör du någon slags match här, eller? Nej, det är andra matchen bara. Vi gnuggar väl på tills vi känner att Staffan ger upp. Staffan ger upp. Finland som motståndare, varför är det så speciellt? Ja, som jag sa förut, jag är ju halvfinne. Och sen är det ju stor rivalitet mellan länderna, grannländer och båda två. Båda länderna är hockeystort och båda vill ju vinna och inte förlora mot sin största konkurrent då. Historiskt så är Sverige 8 guld och Finland bara 1. Kan det spela in, tror du, rent mentalt? Ja, det är väl lite. Vi tycker vi har lite övertag och, eller mentaliteten har alltid varit att Sverige är lite storbror i Finland, tycker jag. Utan att vara kax, utan så är det ju, tycker jag alltid har varit. Och ska försöka hålla det och försöka ta ett till guld så de inte får några fler.